Det är mycket. Tack så mycket. Ja, jag heter som sagt Annika Hermele och jag är projektledare för bokcirklar.se och jag är också bibliotekarie på Stockholms stadsbibliotek. Där jag jobbar mycket med läsecirklar och bokcirklar och andra litteraturevenemang. Så att jag jobbar både på virtuellt och fysiskt med det här och det är kul. Jag och Kerstin träffades i våras och pratade också så här efter varann och det ger en ganska olika bild. Vi liksom täcker in olika delar av det här fältet. Så att ni får hänga på här och gärna fråga sen vad ni undrar. Jag kommer dels berätta lite kort om sajten och så vill jag uppmana er att gå in själva och titta för att jag tycker att det är tråkigt att så här ha det som en datalektion. Att nu klickar jag här och så. Utan jag berättar vad vi gör och lite olika projekt vi håller på med just nu. Och sen så uppmanar jag att gå in och testa själva. Ja, det är alltså en webbtjänst för social läsning. Och den startade 2007 av bibliotekarie Nina Frid. Och det som är intressant är att det är ett hobbyprojekt som hon startade efter. Hon hade gått en VISA-utbildning, kallas det för, vidareutbildning i skönlitterärt arbete. Sen var hon föräldraledig och saknade sitt jobb och sina cirklar och alla litteratursamtal. Och då började hon fundera på, kan man prata om böcker på nätet? Och det man ska komma ihåg det är ju att 2007 var Facebook nytt i Sverige. Det var inte många som hade Facebook-konton. Det var något väldigt nytt med en sån webbgemenskap. Sen så växte det här projektet och 2010 så övertogs det av alla läns- och regionbibliotek i Sverige. Och vi söker nu medel år från år från Kulturrådet och vi hoppas på sikt att komma in i någon form av mer löpande verksamhet, vilket ju är det vi sysslar med. Ja, vad gör vi på sidan då? Det är en användargenererad sida, vilket betyder att det är en sån webbgemenskap, en webbcommunity där användarna fyller på med innehållet och samtalet. Huvudfunktionerna är läsdagböcker, apropå skrivande. Så det är läsdagböcker, det är bokcirklar och det är en gästblogg där författare, bibliotekarier, översättare, illustratörer skriver som en stafett och skriver i 2 veckor var och har väldigt direkta möten med läsarna. Sidan är responsiv, så om ni sitter här med någon telefon eller iPad eller så kan ni gå in direkt och titta. Så att den responsiv betyder att den ändrar form efter var man är. Hur skärmen ser ut. Vad är det här? Det här var lite det vi var inne på. Och är det här verkligen sant? Cirklar överallt. Är det en cirkeltrend? Här ser ni lite av det som Kerstin nämnde. Bokcirkeln i P1. Känner ni igen det här? Den här bilden här nere? Ja, det är en tv-cirkel. Efter varje avsnitt av Downton Abbey på lördagkväll så kommer upp ett fördjupat samtal på SVT Play om det senaste avsnittet. Och det intressanta med det i det här sammanhanget är att man just har valt att kalla det cirkel. Att man samlar ihop människor från olika med olika erfarenheter. Ja. Om man ska nämna lite om målgrupp så har ju vi, det är inte riktigt samma bild. Dels så är ju de som är på vår sajt är ju uppenbarligen
någorlunda datakunniga. De är lite yngre. Det är högre andel män. Och det är väldigt många som också besöker sajten med mobil eller surfplatta, 40% gör det. Vi har cirka 13 500 sidvisningar per månad, 4 100 besök, och besökarna är inne ungefär 3 minuter, vilket datakunniga personer säger väldigt bra för den här typen av sajt. Sen är det ju skillnad, det är en medlemssajt, så att man kan ju både vara inne och logga in och då göra andra saker. Då kan man vara aktiv på ett annat sätt och skriva och delta i cirklar. Men vi har ju väldigt många som bara är inne och läser också, eftersom väldigt mycket av materialet är öppet. Är du unika besökare? Unika besökare är, nu är de här siffrorna från i våras, men det är 2700. Per månad? Ja. Kan man starta sitt cirkel på andra språk än svenska? Ja, vem som helst kan bli medlem, vem som helst kan starta cirklar. Och grupperna, cirklarna är som på Facebook kan man säga, man kan välja att ha dem helt öppna. Det betyder att vem som helst kan gå med och alla kan läsa det som skrivs, även de som inte är inloggade. Man kan också välja att ha dem synliga men att inte samtalet syns. Så att man kan säga, här diskuterar vi klassiker, men när du väljer med, då kan inte vem som helst läsa det som skrivs. Kan de skriva på andra språk än svenska? Kan sajten klara det tekniskt mässigt? Det är en WordPress-sajt. Så att jag tror det, men jag kan inte, vi har liksom inte kört testningar, men det skulle jag gärna testa och utveckla, och det är sånt som vi har funderat på att söka pengar för också, att kunna bygga ut på det viset. Ja, och sen kan man också ha cirklar som är helt gömda, som man måste få en inbjudan, och man kan ha dem helt dolda. Jag går vidare och berättar lite om vad vi har på gång som projekt, och sen kan vi ta upp sajten lite. Vi medverkar bland annat på bok och bibliotek. Vi försöker ju att åka runt och träffa folk som både läsare men också professionella. Och här var vi på bokbibliotek och live-cirklade på olika scener. Och då, det är ett sätt att visa upp hur det kan vara att cirkla, hur det kan vara att vara med i en cirkel. Och att det inte är ett professionellt samtal, utan att det är ett samtal där man möts kring boken. Den länken här är ett samtal som ni gärna får gå in och titta, jag kan mejla ut den sen. Det är en cirkel som vi hade om Klas Östergrens Twist, och där inleder vi med att diskutera cirklande i allmänhet och de olika deltagarnas erfarenheter. Det var jag, det var Elias Hillström som är bibliotekarie på Stadsbiblioteket. Och han har bland annat cirklar med pappor och några mammor och barn som är i 1,5-2-årsåldern, där de läser pekböcker. Han jobbar också med lyrik mycket. Gundel Arvidsson Nilsson, bibliotekarie från Lidingö. Viktor Johansson, författare. Emma Karins dotter också författare. Ja, men gå gärna in och lyssna på det samtalet just om, där vi först, det är först lite teori, även om det inte är så teoretiskt kanske, men erfarenhetsbaserat. Och sen så cirklar vi om Klas Östergrens Twist. Och vi hade ju aldrig träffat varandra, de flesta av oss, innan, så, vilket ju också är en vanlig, relativt vanlig situation. Nu tänkte jag berätta om
Och sen hade vi, ja, jag kan bara nämna, vi hade också andra cirklar, till exempel om arbetarlyrik och skräckserier. Och det är ju ett sätt också att visa att om man har ett ganska smalt intresse så kan man på bokcirklar.se hitta vänner och läsvänner och diskutera det här med. För man kanske tänker, men det är bara jag som läser skräckserier här i världen. Och det var ju vårt mest välbesökta program på mässan. Så att det är väldigt kul, även arbetarlyrik och sådana nischade, väldigt nischade teman som kan vara svårt att ha kanske en cirkel om i biblioteket. Här kommer något helt annat. Det är ett svar på någonting som hände mig på stadsbiblioteket i våras. Jag jobbar också med Stockholm Läser. Det stora läsprojektet där hela Stockholm ska läsa samma bok. Då hade jag under våren en cirkel där vi började. Det är PC Jersilds Barnens Ö. Jag hade en grupp med alla möjliga deltagare, alla åldrar, både män och kvinnor, och vi läste den, och sen så blev det att vi läste andra uppväxtskildringar, ofta mor, son. Vi läste bland annat Christian Lundberg, vi läste Roy Jacobsen bland annat. Och sen när terminen led mot sitt slut så undrade gruppen, jaha, och sen då? Och då kom jag till det där tråkiga, nej, men det, vi har inte riktigt resurserna till att fortsätta med samma grupper termin efter termin, utan jag kan uppmana dem att fortsätta själva och jag kan stötta, men jag kan inte fortsätta vara med för jag måste träffa nya besökare och få in fler. Men då spånade jag några kollegor och kom fram till att vi skulle vilja bygga någon form av nätverk av besökare som kan klara sig lite mer själva, men vi vill ändå dela med oss av våra kunskaper och erfarenheter. Och det gjorde att vi började med den här kursen, lär dig leda läsecirklar. Och skulle vi kalla det kurs eller skulle vi kalla det workshop? Till slut så blev det kurs. Det lät väldigt seriöst. Och jag marknadsförde bland annat på stadsbibliotekets Facebook-sida och skrev att kanske har ni sett bokcirkeln med Kristina Lugn. Och då, det var en lördag jag postade det inlägget, och då på en timme så fick jag in 4 anmälningar. Så där ser man vilken kraft det ändå har, att det blir en trend. Ja, så det var jag och en kollega som har haft den här kursen, och där är det var mest kvinnliga deltagare, men det var väldigt blandade åldrar. Från, tror jag precis, gymnasie 20-någonting till pensionärer. Så det var väldigt, väldigt kul, och då har vi också parallellt jobbat på bokcirklar.se, och de har fått en egen grupp där. Och mellan varje träff så fick de en liten läxa, att vi läste en novell. Så att det blev både lite teori och praktik. Ja, så ni får gärna fråga sen och sådär. Det har varit väldigt stort intresse även från andra bibliotek och sådär som är sugna på att dra igång liknande saker. Och vi kommer också göra en kurs för bibliotekarier via Regionbibliotek Stockholm. Då med en lite mer vuxinriktning och en lite mer barninriktning. För det är ju så att på utbildningen så lär man sig inte jättemycket om det här, utan man lär sig ganska mycket när man börjar jobba och av varandra. Så kollegan som jag hade kursen med, vi hade aldrig haft någon cirkel ihop, och vi insåg ju ganska snabbt att vi gör ju på rätt så olika sätt. Så det var också kul. Sen lärde vi oss också snabbt att de här
privatcirklarna, fristående cirklarna som kom som ville lära sig av oss, de har ju andra problem än de vi är vana vid. Vi tänker på sånt som marknadsföring och sånt. De tänker på att väninnorna vill bara dricka vin och sådana saker. Så att det är liksom andra problem vi fick ju snabbt hitta på lite svar på. Men det vi också har gjort är ju att försöka visa upp bibliotekets resurser, både det fysiska biblioteket, det digitala biblioteket, i det här fallet biblioteket.se och bokcirklar.se, vad som finns i form av databaser, hur man söker böcker, hur man kan tänka när man väljer böcker, hur man kan jobba med teman. Så det som vi tycker är basic, men som man kanske inte, ja, som man kan behöva lite inspiration kring. Sen har vi också, vi försöker ju, apropå frågan om andra språk och sådär, så har vi försökt som ett första steg att bredda oss lite grann mot Norden. För att där går det också att läsa språken och de flesta kan förstå hyfsat. Så att vi har nu sedan i våras haft ett svensk tema där vi fick pyttelite pengar från Svensk-Danska kulturfonden. Och från början tänkte vi göra någonting kring Kura skymning, om ni känner till det projektet. Sen så blev inte det en dansk bok som valdes, vilket vi trodde att det skulle bli. Så då hittade vi på något annat. Vilket var att vi tittade på vilka som var nominerade till Nordiska rådets litteraturpris. Och det är för övrigt en annan vanlig, tänker jag på, cirkeltema att läsa sådana prisvinnarböcker. Då tittade vi i alla fall på vilka som var nominerade och hittade att Ida Jessens Postkort till Annie var nominerad. Och då tänkte jag, ja, men det kan vara kul att jobba kring den med cirklar och med gästblogg. För vi gör ofta så att vi kopplar ihop. Då kan vi bjuda in författaren till gästbloggen, man kan ha cirklar på biblioteket, man kan ha cirklar på bokcirklar.se. Men då fick vi svaret att nej, men den har vi inte översatt och den kommer vi nog inte översätta än på ett tag heller från förlaget. Då kontaktade jag Novelix, som är det här novellförlaget som översätter och publicerar mycket svensk. Noveller som de ger ut 4 och 4 som en prenumerationsmodell nästan. Och de hade en slott kvar i en kommande 4. Så då blev det att vi tillsammans med dem översatte en av novellerna ur IDSens senaste novellsamling. Den här en utflykt. Jag har den med mig här sen, kan ni få se. Och Ninni Holmqvist översatte den. Och henne har vi haft kontakt med tidigare också. Hon har gästbloggat tidigare och så där. Så att det känns väldigt, väldigt roligt. Ida Jessen kommer att gästblogga om några veckor här. Och i måndags så hade vi ett möte, en träff med henne på Kulturhuset, Bibliotek Plattan, där hon pratade författande och noveller med Harald Hultqvist, som det som var väldigt kul på den träffen, det var att man märkte att dit kom det många som hade varit inne på bokcirklar.se, och det kom både, det var många svenskar förstås, det var en del danskar, det blev en sån ganska gränsöverskridande träff. Och många som var där gick sen, eller flera som var där gick sen in på sajten och kom och cirkla om boken och sådär. Så det var väldigt inspirerande. Samma kväll kom ett blogg
inlägg som en deltagare som hade ramlat, bara halkat dit av en slump, som hon skrev. Lite långsam uppkoppling. Mm. Skrämhuset. Ja. Men det här är ju också ett sätt... Ja, här ska jag. Ja, ni kan gå in och läsa mer på det sen. Men det var kul. Det var väldigt så... Man märker sån direkt att det... Att någonting går hem. Även om det är till synes väldigt smalt. Oj, nu är jag vaknade. Och här skriver bloggaren bland annat om hur att språkförbistringen löst med sin frånvaro. Kanske förutom när Harald i brist på publikfrågor frågade om Ida var singel. Då valde hon att svara på en annan fråga. Jag tror faktiskt inte att hon uppfattade det. Men det var också ett väldigt... Hon talade väldigt bra svenska och det var väldigt inspirerande, tror jag, för alla att också lyssna på lite danska. Jag kan verkligen rekommendera den novellen och hela novellsamlingen. Och ja, det här, jag vill liksom uppmana er att känna att ni kan använda bokcirklar på det här sättet. Att man kan, det kan bli mer av att man, om ni har något projekt på gång så kan ni tänka, men vi kanske kan bjuda in en gästbloggare som kan skriva i 2 veckor. Det är ganska lätt gjort. Det är ett enkelt format. Det handlar om 6 inlägg kanske. Och så kan man starta en cirkel och då har man helt plötsligt ganska mycket kring det här. Och så kanske man kompletterar med någon fysisk träff i biblioteket. Och då har man ett litet... ett sammanhang som blir ett fint och det, som också sprider sig till fler. För ibland när man gör grejer på bibblan så kommer det ju bara 3. Och då är det ju rätt kul att man kan, alla förberedelser man har gjort kan få nå fler ändå. Även kollegor som kan bli inspirerade. Så att, nu vet inte jag precis exakt för alla vad ni kommer från för olika ställen. Men jag har gjort en grupp här på sajten, en sån hemlig grupp. En grupp för dig som vill utveckla och föra ut bokcirklar.se till fler. En grupp för dig som arbetar med läsecirklar på ditt bibliotek. En grupp för dig som vill att dina kunskaper ska nå fler. En grupp för dig som vill arbeta läsfrämjande i sociala medier. En grupp för dig som tycker att innehållet är viktigare än formen. En grupp för dig som tycker att slutet på boken bara är början. Här kan vi planera cirklar, tipsa varandra, utvecklas och samarbeta kring att göra bokcirklar.se till en fantastisk plats för gemensamma läsupplevelser. Så jag vill verkligen, ni som känner er träffade, vill uppmana att registrera er på sajten. Det vill jag uppmana er alla att göra. Och kontakta mig så bjuder in er till den här gruppen och så kan vi spåna vidare.